Ja, hejsan. Mitt namn är Helene Nord och jag vill berätta om en gåva som kan göra underverk. Så tänk dig en present, väldigt vackert inslagen med fina band. Har du den bilden mentalt? Vad bra. Den här gåvan kommer att föra dina nära och kära närmare dig och de kommer att visa hur mycket de älskar dig. Men inte bara dem, utan även bekanta som du inte har träffat på länge kommer höra av sig. Du kommer att få massor med vackra buketter och du kommer äta härliga gourmetmåltider. Du kommer ta hand om din kropp bättre och börja träna mer och äta mer hälsosamt. Och det bästa av allt, lyssna på det här. Du kommer att få 8 veckors semester där du inte behöver göra någonting. Nu är du säkert nyfiken på hur du kan få tag i den här gåvan. Den här gåvan fick jag för 3 år sedan. Det var en sällsynt juvel. Kanske inte så vackert inslaget. Det var en tumör som hade satt sig på njuren. Och även om jag mår bra nu så skulle jag inte vilja vara utan den här upplevelsen, för den har förändrat mitt liv. Men jag skulle inte vilja ge den till dig. Jag är inte så säker på att du ens skulle vilja ha den. Det är ju klart, jag blev medveten om att det naturligaste i världen, att vi alla ska dö, också kunde hända mig. Och vi lever ju trots allt bara en tumör från döden. Livet ställs på sin spets. Men är det inte där livet alltid borde vara? Vi jagar genom livet som om vi inte skulle hinna dö. Men det hinner vi. Frågan är, hinner vi leva? Varenda soluppgång, varenda andetag, varenda möte med dina nära och kära blir plötsligt oerhört viktigt. Och de här småsakerna som du har irriterat dig på förut, de ser du ju inte ens. Det är som om tumören har öppnat dörren för livet. Men kunde jag inte ha öppnat den dörren själv förut?